Fötta? Ja. Nu kör vi. Lyxorna kan vara på vanligt. Det litar inte riktigt på någon annan. Vadå, vad sa du? Säg in i kameran, vad sa du? Det här som pappa säger. Har du tröttnat? Ska vi gå hem nu? Nu åker vi hem. Anta vi ju som jag offret som ska möta våran världsklassboxare. Har du kört boxning förut någon gång? Nej. Okej, okay, då har vi... Bara sån här få när jag är på sats. Okej, okay. Då har vi några minuter på oss och träna på dig. Vi ska försöka en tre ronders stentuff match mot våran mästare här på Norva. Och då får du slåss för ditt liv. Så att, vi ska träna upp det här. På vänster axel. Ja, ja. Bra. Nu står ni vänster. Jocke, hur ser det ut? Framåt, Anders! Backa för mycket! Kom in, kör nu!
Okej! Kom igen! Jag lämnar ingen ut med pallen. Jag är redo för andra ronden. Thank you.